Okej, då tänkte jag fortsätta här och prata om några tillämpningar och grundämnen som är viktiga för Sverige. Det finns säkert fler som är viktiga för Sverige än de som jag har tagit upp här. Men när jag letade efter material för den här föreläsningen så fastnade jag vid de här gruv- och metallframställning och sen kritiska grundämnen för ren energiteknologi. På den här kursen, orienteringskursen om grundämnens upptäckt, pratar vi också om fosfor som är ett viktigt grundämne. Men det får inte plats helt enkelt. Den svenska metallen, vad menar jag med det? Ja, det är ju så att många av de här metallerna, övergångsmetallerna, de upptäcktes av svenskar. Så det är en hel hög, det finns en väldigt trevlig så här, periodsystem, väldigt nationalistiskt. Så kan man se alla svenska grundämnena här som svenska flaggor. Det är ganska många faktiskt. Och många här i mitten, va? Vanadin, mangan, kobolt, nickel, molybden, tantal. Och det har att göra mycket med att det här gjordes på 1700-talet. Och det fanns ett stort intresse för bergsindustrin. Man hade många gruvor i Sverige. Man ville förstå vad som hände. Så fanns det en massa bergsmän och andra som höll på. Liksom, fick de ett mineral och så skickade och så ville de analysera vad det var för någonting. Och då upptäcktes de här, va? Slutet av 1700-talet, början av 1800-talet. Ja. Ja, jag ställde dem här. De trodde att det var grunden ibland, hade de fel. Så de reducerade ut dem där, så fick de någonting som bara var rent och metalliskt och sånt där. Och tantal så upptäcks det tillsammans med nioba. Så från början så trodde de att det var en metall och sen visade sig sen att det är två metaller. Det var samma sak med många av de här lantanoiderna. Så upptäckte man en ny lantanoid och sen visade sig sen att det egentligen var två lantanoider eller tre lantanoider som liksom man fortsatte. Så man gjorde misstag, helt enkelt. Man trodde att det var rätt så. Så det finns en historisk bakgrund till det här. Det är alltså då Falu koppargruva och alla gruvorna i Bergslagen. Och då är det ju intressant att se vad hade vi för gruvor och vad har vi för gruvor. Här är då tre kartor i Sverige som jag tycker är lite roliga. Det här är då en karta som visar vad det finns för kända mineralbildningar. Och då är det så att de här som är blått, det är järnoxid. Och ljusare blått är en annan oxid och sen sulfid, det är rött och ädelmetall, det är gult. Och då kan man se här då att det finns ju ganska, just i det här området här, va, kring Bergslagen, så är det ju prickar överallt. Va? Så det finns mycket mineraler här. Det finns också ett mineralbälte här uppe. Och det finns här uppe också. Va? Och här har vi då Kirunavara och Malmberget och Svappavaara. Så att i de här områdena då så bröt man malm. Man ser också att det finns mycket ställen där man har hittat mineraler på andra ställen. Och då kan man ju se var det finns gruvor i Sverige. Var det funnits gruvor? Ja, det har funnits gruvor i de här ställena såklart. Va? Det här är Bolidenfältet och här uppe då i Kiruna. Och sen är det här i Bergslagen. Va? Och sen kan man se, det fanns ju massor med gruvor. Och sen tittar man på, vad finns det för gruvor kvar? Ja, det är inte så många kvar. Det är 16 stycken, va, som är lönsamt att bryta. Så de flesta är här uppe i Bolidenfältet och sen är det här uppe i Kiruna. LKAB bryter där, va. Och då var det ju så, det kanske ni såg på tv då, att de har sagt att järnmalmen har hållit på att ta slut i Kiruna. De säger att den kommer att ta slut där de bryter nu i alla fall, 2030. Men de ska leta någon annanstans i Kiruna. Så säkert får de flytta på stan igen. Så det finns bara 16 gruvor kvar. Men det finns ju många ställen man kan bryta mer om man vill. Va? Men det är ju ganska tråkiga miljöhistorier man bryter. Och hur ser det ut med malmproduktionen då när det är så få gruvor? Ja, den här kurvan är ganska rolig. Det här är från början 1900-talet till nu. Och här ser man då
Man kan börja med den här. Här är också samma kurva men det är lite andra data. Här har vi då antal gruvor. Och här har vi då miljoner ton malm. Och då kan man se då början på 1900-talet så fanns det ju väldigt många gruvor i Sverige. Va? Och sen kom första världskriget och under första världskriget så bröt man fortfarande. Men sen så efter det så försvann många av gruvorna. De lades ner, de var inte lönsamma längre. Va? Men det påverkar inte malmproduktionen. Va? Så de gruvor som man har kvar de blev effektivare. Och sen kan man se då att det har sjunkit hela tiden antal gruvor. Så nu är det bara 16 stycken. Men malmproduktionen har hela tiden ökat. Va? Så det blir, man plockar ut mer och mer från de här gruvorna. Och här ser man ju då typiskt den här krisen på 70-talet också. Industrikrisen i Sverige var havererad då. Den utländska konkurrensen slog till. Billiga gruvor i Brasilien och i Kina. Och sen ska man också ta hand om det här. Och då när man tittar på, och i Sverige så bryter man då idag guld, silver, koppar, bly, zink, järn och tellur. Det innebär inte att det inte finns massa fyndigheter för andra mineraler. Det finns kobolt, det finns nickel, men de är inte brytvärda. Och sen järn. Man tillverkar järn då så behöver man masugnar. Det är också lite rolig sån här figurer, siffror. 1885 då så hade man 179 masugnar i Sverige. Och som producerade 465 000 ton. Va? För två år sedan hade man tre masugnar. Det är då i Oxelösund och i Luleå. Som producerade 3,5 miljoner ton. Va? Så det är liksom helt andra siffror. Och vad man också kan se är då att vad är det man bryter i Sverige? I den här figuren va? Här är då, det blåa är då järnmineraler som man kan använda direkt utan anrikning. Man bara stoppar in det i masugnen i princip, så det är järn, hematit och magnetit. Här är då, och den är de här väldigt rena malmerna, de har ju försvunnit då. Utan nu är det mer som man måste koncentrera, man gör sådana sinter, eller pellets va, som man gör i Kiruna. Så man koncentrerar dem. Och sen har det också vuxit väldigt mycket då, framförallt då med det här Bolinefältet där man upptäckte guld och silver och sånt där. Det är det här som har mycket då icke-järnhaltiga mineraler. Och det är lite roligt, jag kommer ihåg när jag gick i skolan så var det på 70-talet då, så var det liksom bara väldigt unikt att vi hade guld i Sverige. Va? Men nu finns det liksom, det var lite udda att det var det uppe i Skellefteå. Men det är alltså en viktig... Produceras väldigt mycket malm i Sverige.